Larsson. Tord Nensén. Till Mikael Telvén. Ja, tillbaka till Tord. Det är mycket bra spelat. Och sen kontring. Med Glenn Johansson vid pucken. Bra skott. Två ganska bra chanser. Först Nensén, sedan Glenn Johansson. Stambert inne. Får Leif R. Karlsson på sig omedelbart. Tack för senast kan jag tänka mig. Telvén. Stambert. Rena kanonaden. Telvén skickligt arbetat. Det var Peter Nilsson som försökte med en backhand i trängt läge. När Hardy Åström faktiskt var ur buren. Den var tom för ett ögonblick. Södertälje som har 6 SM-tecken tidigare, det senaste 1956. Djurgården har 11 SM-tecken, fler än något annat lag. Leif R. Karlsson, bra. Fina dragningar och skarpt skott. Tommy Mörk får pucken. Mycket bra till Viktorsson. Vann en närkamp mot 3 Södertälje-spelare och ställde Viktorsson helt fri för ett ögonblick. Södergren in till Mupp. Albelin. Och där var det tryck ett tag från Djurgårdens sida. Till att täppa till hemåt i första hand. Anders Karlsson, bra fart på honom. Blomsten med Kitalo. Och nu är det farligt. Anders Karlsson och Järnberg. Järnberg, och så är det en styrning av Leif R. Karlsson. Han förbjuder. Mäketalo. Full fart på Södertälje-spelarna nu. Djurgårdarna står och markerar. Oerhört farlig styrning av Anders Karlsson på Mäketalos skott. Reine Karlsson med 2 man med sig. Den ena är där och gör mål. Och det kommer Jansson. 1-0. 3-1 kom de helt plötsligt. Djurgårdsbackarna hamnade ovanför den röda linjen. Och kunde inte stoppa det Södertälje-anfallet. Målskytt alltså Conny Jansson efter 10 minuter och 45 sekunder. Ja, det är Reine Karlsson som vinner en duell med Orvar Stambert vid sargen. Alla djurgårdare tror att Orvar Stambert nummer 4 skulle vinna. Så de gick framåt. Reine Karlsson vann den och då kom både Peter Wallin och Conny Jansson. Conny Jansson direkt från båset. Och sen är det en jättepassning av Reine Karlsson. Lugnt och fint till Conny Jansson som lägger en isare, en låg puck. Och det är inte mycket att göra för varför ni det vann. Det är Södertälje som tar ledningen i den femte avgörande finalmatchen. Genom speciella målskytten Conny Jansson. Hans 7:e slutspelsmål. Och det är han bäst på av samtliga. Järvi, han är starkt. Han vill så ohyggligt mycket. Man riktigt ser det på honom med hans dragningar, Sark Järvi. Anders Jonsson. Det får en smäll rakt över ansiktet av en klubba. Det blir en utvisning för hög klubba. Och som är tennisspelaren hoppas nu att Anders Jonsson inte blir skadad. Allt för svårt av det rappet, den smällen han får där. När han kommer det flygande fläck. Ja, det går ni också. För 2 minuter där. Målskytten. Matchens enda målskytt än så länge, alltså utvisad 2 minuter. Nej, det är alldeles Eldeby som åker ut, inte Conny Jansson. Eldebrink, hög klubba. Det blir en ändring på det. Erik Conny Jansson kanske ändå. Lindgren får reda på att det inte var vare sig den ena eller den andra, utan vi tar den tredje. Tom Eklund sätter sig där. Så blev det. Första skottet i den här femman. Utsidan stolpe. Ganska långt på utsidan dessutom, inte särskilt farligt.
där, men Eketalle fick sin smäll nere där nätet bakom buren börjar efter sargen. Mycket bra spelat av Janne Claesson och Per Göransson kan skicka in 1-1. Det var en Janne Claesson fintade att han skulle gå bakom målet, släppte pucken vid första stolpen och lurade hela Södertälje-förlaget. Och Djurgården är bra i spel 5-4. Det är helt klart och tydligt det. Trots att någon skrivent idag ville att vi skulle säga emot varandra så är det bara att hålla med. När Janne Claesson alltså gör på det viset överraskar hela Södertälje-laget men inte Per Göransson. Som klipper in 1-1 så det bara sjunger i nätet bakom Hardy och Åström. Och så är vi där igen. Nu är de helt jämna i den femte avgörande finalmatchen. Södergren vinner tekningen. Albelin skjuter en gång, missar sedan pucken. Och då händer det här. Anders Karlsson. Fint på volley där av Viktorsson och Hardy Åström är mycket farligt ute här. Stor dramatik. Särkijärvi. Anders Karlsson. Särkijärvi igen. Marco Blomsten går hårt fram. Domare Lindgren friar. Genom den där gesten när han slår ut marmarna. Det är ett tecken på att han inte tänker ta en utvisning, men nu gör han det. Ja, det var Tommy Mörkbock ut för hakning där, men han fick väl framförallt den utvisningen för istället för Artur Blomstedt som skulle haft ett moment tidigare. I och för sig drar de omkull honom helt klart här, men masken förstärker ju den hakningen. Anders Karlsson som alltså går under smittnamnet Masken kastades omkull när han kände att Tommy Mört drog med klubban runt midjan. Tommy Mört utvisar 2 minuter och nu får alltså Södertälje visa vad de kan i numerärt överläge. De har väl specialtränat på det må hända eftersom de inte varit så bra tidigare i finalspelet just i den här situationen. Ja, de har inte fått utdelning i 5-4 spel. Trots att Södertälje är känt för att vara ett av elitsens absolut bästa lag i spel numerärt överläge. Man har backarna Anders Eldebring och Peter Ekrot inne för skott. Och Peter hade ju ett par tre klingande pärlor i förra matchen. Så det kanske smiter in nu. De har ju passningsspelare nummer 1 inne också. Glenn Johansson som passar till Ekrot där. Oj vad det smalt. Han passar till Eldebring nästa gång. Ska vi se vad Glenn hittar på den tredje gången här. Glenn Johansson som ju använder på då den där klubban som är 12 nästan. Han slår så fina passningar som till Peter Ekrot där. 2-1 till Södertälje som kan göra mål i numerärt överläge om också minns han. Och han är oerhört läcker. Ja, det är Glenn Johansson är ju fantastiskt i det läget. Han har gjort 9 målgivande passningar tidigare i det här slutspelet. Det här var den 10:e. Där, i den här momenten är han suverän i svensk ishockey. Matchen på Hovet hade han 2 passningar från motsvarande läge som det blev mål på. Dels genom Eldebring och dels det avgörande genom Tom Ekrot. Och nu var det Peter Ekrot som fick avgöra. Och han blev naturligtvis glad över det. Det var han som träffade stolpen så ofta senast. Så alltså, nu fick han göra mål också. Och han är väl värd i Peter Ekrot. Ja, det tycker jag. Det är väl det här de har tränat på väldigt mycket Södertälje under hela säsongen och sökt under hela slutspelet att få just den här situationen som nu man lyckades skapa. Och den börjar redan med att man vann tekningen i anfallszonen och fick äntligen sätta igång och ha tryck i anfallszonen. Karlsson som sticker här. Mikael Kalvén som tar på. Och det är det sista som händer. I den första perioden som alltså Södertälje vinner med 2-1 och de gör det tycker jag är inte alldeles orättmätigt. De har, om man ser till hela perioden, varit det bättre laget. En bossig kille, han kom tillbaka efter att ha glömt att du skulle komma hit. Man är så inne i matchen alltså. Ja, jag visste inte var ni stod så att jag trodde att ni var där borta. 2-1-ledning. Ja, det var väldigt jämn period. Vi hade våran chanser, de hade deras chanser. Det är varmt här så det är lite svårt att spela tycker jag. Inför förra matchen Timo så sa du att det var väntat det här när Djurgården hade en väldig armstormning. Var det en väntad inledning på den här matchen också?
Jo, jag tycker det, därför att förra gången hade vi kanske en dag för lite vila. Och jag visste att de kanske var lite fräsare, men nu är ställningarna jämna. Har ni vilat tillräckligt den här gången? Det sägs ju när det har pratats om en femte match, så sägs det att det är nog Djurgården som är starkast då. Och jag tror att vi måste spela om det, så att hoppas att det avgörs här på is, inte i newspapers. Du är lite förtretad på det där snacket. Ja, naturligtvis. För dina spelare har lika bra kondition, menar du? Eller bättre. Eller bättre. Mm. Varsågod, tack ska du få ta. What a terrible noise. Så här ser de ut, alltså de som ser till så att det blir fart på läktarna. Ska vi låta Södertälje vänta lite grann, så ska vi prata med den tränare, den hejaklacksledare som är hitskickad direkt från, eller hittagen snarare direkt från Kanada, Mr. David Ash. Hello, han kallas för superfan. What is a superfan? Well, a superfan is a professional cheerleader. Det är alltså en professionell hejaklacksledare, en superfan, och det är David Ash. Is this your real profession? Only in the winter time. It's a part-time thing that I do in Canada, different NHL hockey games. Yeah. And I come over here to try and do the same here in Europe. Yes. So you are traveling around Canada in hockey matches? In Canada, mostly Edmonton I go to. It's my team that I cheer for. På vintertid är det alltså frågan om David Ash åker runt på hockeymatcher, och nu har han blivit hittagen över Atlanten. What is your impression of the Swedish audience? Swedish audiences in Canada, they do not have any ståplats, no standing room. Oh, no. But in the audiences have need one person in the arena to lead them. And if you have home ice advantage, home ice is your fans. And that's why I was brought over, to give that home ice advantage a little extra lift. And that's why I'm here. David Ash uppgift är alltså att ge hemmapubliken en samstämmig hejaklack, så att det blir större effekt av hejningarna. Och det gör han ju på ett väldigt bra sätt, har vi sett tidigare under matcherna. Well, Mr. Ash, will you please show us your machines? Okay. And tell us what it is. If your camera can come down here. Basically, I have a cassette deck here, a cassette machine that has recorded cheers. Goes into a police siren, into here, and out through here. It has different types of sounds. The one is the regular Canadian police siren. The RCMP siren. And the other cheers that I use through the cassette deck sound like this. Also, with the age of electronics, we record cheers. Komien Jurgorn is our cheer. We record it on this tape here, play it back, and it sounds like this. Komien Jurgorn, Komien. And the idea is to get guys like that cheering all day. And that's how it works. Very much fun. Thank you very much, and go on at your work. I leave the audience longs for you. We'll try and we get them going. Så ska vi ta tillfället i akt att prata med Södertäljes motsvarighet till superfan, nämligen tokfan. Du är snabbutbildad hejaklacksledare, men du måste ju svara med någonting. Ja visst, jag har ju aldrig hållit på med sånt här förut, men vi i Södertälje, vi tyckte att vi behöver ju ingen superfan. Utan vi tänkte göra lite parodi på honom istället och ta lite tokfan. För vi tycker det är bättre att vi lirar ishockey och vinner det än att vi står och hejar för mycket. Så blir man lika hes som jag. Du verkar ju ha näsa för jobbet. Ja, man har lite olika näsor så här. Och de har väl lite långa näsor just nu, Djurgården, för att de ligger visst under. För du har också maskin. Vad har du på huvudet för någonting? Nej, jag har bara en liten vanlig sån här liten snurra. Ja, för att vi ska vara här och se lite larviga och löjliga ut. I jämförelse med om man behöver inte ta hem ett proffs från Kanada för att vinna SM. Det räcker med våra egna grabbar. De kan i alla fall lira ishockey. Det har vi bevisat. Men tycker du är det roligt det här med the big wave? Och ja, det ska vara så. Det är kul. Det är perfekt. Det är så här det ska vara. Det är i alla fall lite lek ändå, va. Det är inte så blodigt allvar. Men det är klart. Nervös är man.
Det är det. Vi får se, det är två perioder kvar ännu. Tack ska du ha. Ja, Tofan. Tack, tack. Och vi lämnar över till Arne och Anders. Det enda mål Djurgården har gjort, Södertälje har alltså gjort två. Andra perioden har börjat. Eldebrink just vid pucken. Och det är verkligen en underbart fin hockeyarena Norrköping har i denna Himmelstalundshall. Fin stämning här inne. Och alla som sitter här ser mycket bra. Lite mini-Skandinavium skulle man kunna säga. Stambert bakåt med pucken. Och Anders Karlsson kan starta ett Södertälje-anfall. Gör det mycket bra. Vänder bort två djurgårdare per omgående. Anders Jonsson. Det är lite Södertälje snitt på honom faktiskt. Han är en av de där lirarna i Djurgården, en som vågar göra det annorlunda. Det är Ekroth och Grobyter efter att ha slagit in pucken i anfallszon. Denna plats för Bosse Eriksson. Som ju också är mästare i en annan klubb tidigare. Precis som Leif R. Karlsson som var framme där. Särkjärvi. Och det är mål! Ja, det är Peter Wallin. Peter Wallin som, jag vet inte, det här var hans första finalmål. 3-1 till Södertälje och det kommer mycket överraskande. Det är lite bök där framför Djurgårdskassen och så är det Särkjärvi som får över pucken till Peter Wallin. Så det är Peter Wallin som är målskytt till 3-1 för Södertälje. Ja, han får stå för fri helt enkelt där Peter Wallin, men sen har han tur också för att den smiter in ovanför axeln på Roffe Riddervall och inte helt omarkerad också. Man kom i otakt där i Djurgårdens försvarsspel. Man hade ett kedjebyte samtidigt och det kan ha påverkat eftersom man fick in ojämna spelare. Fin passning också av Södergren till Viktorsson. Var det stolpskott det där? Jag tror det. Möjligen var det Hardy Åströms benskydd som låg och motade pucken. Men det var en underbar framspelning av Håkan Södergren till Janne Viktorsson som gjorde en extra dragning och sköt i ett mycket bra läge. En möjlighet till. Nej, det är inte mål. Jörgen Holmberg helt fri efter tekningen. Han passerade Åström men han passerade också målet med pucken. Det vill ju till att Djurgården gör mål på de här chanserna för att hinna i fatt. Anders Jonssons tur. Nej, han kommer inte in. Anders Karlsson har Eldebrink med sig. Eldebrink har Leif R. Karlsson med sig. Lundsten sparkar fram pucken mycket framgångsrikt till Jörgen Holmberg. Skottläge för Peter Nilsson. Där offrar sig Leif R. Karlsson och täcker skottet. Eldebrink dubblerar alltså för Södertälje. Här kommer Conny Jansson. Ja, ett mycket bra skott igen. Och Riddervall har stora besvär med att plocka undan den pucken från kassan. Conny Jansson igen. Tommy Eklund. Stefan Jonsson och det är 4-1. Och nu är det nog färdigt det här kanske. För vi är halvvägs in i matchen och Södertälje har skaffat sig 3 måls överläge. Stefan Jonsson klipper till och gör det riktigt ordentligt från blå linjen. Och Riddervall tappar balansen precis i det här ögonblicket. Vi kan kanske se det i reprisen. Ja, det är ju folk framför målet här också. Det var Björn Karlsson som var inne i sitt första byte och pressade bort Tom Eklund från målet. Det är lite oordning just nu i Djurgården. Det är 4 backar som spelar, inte Kalle Lilja och inte Orvar Stammet. Och så var plötsligt Björn Karlsson inne istället för Janne Viktorsson.
Ridevall är ju helt skyld med den här skottet går, som dessutom skär neråt. Den går upp och så skär den rakt ner, så han ser i stort sett ingenting. Mycket psykologi utlottat på den här nivån. Här kommer den där felpassningen som inte fick komma. Men Södergren kan inte göra mål, framspelad av Glenn Johansson, passningsläggare nummer ett. Nera Södertälje. Peter Wadin, snygg dragning. Två stycken underbara dragningar och så backhandlyftet till 6-1 till Södertälje. Peter Wadin, show får vi kalla det där. Ja, han fintar den, tar tillbaka den och fintar en gång till förbi Arthur Blomsten. Han söker upp Arthur här och sätter honom. Men det är väldigt svårt under press. Och så lyfter han med backhand över Roffe Riddervall och där är väl... Roffen går ner lite tidigt, men vem kunde tro att en kille skulle dra två gånger i samma dragning? Peter Wallin, en av isens stora tekniker. Och det visar jag ser här. Fram och tillbaks. Fast han är förbi så tar han tillbaks den och drar en gång till. Sådana mål borde man inte kunna göra i en SM-final, men Peter Wallin kunde. Kul att se. 6-1 till Södertälje. Vem tror på Djurgården nu då? Nej, ja, det är ingen som gör det. Det är hjärnor i laget som typ Anders Ellebring och Bosse, ja, backarna av Ellebring Eriksson. Nu är ju ett mål här på att Hardy Åsten bryter för långt ut i Anders Jonsson som får slå in en lite lättvindigt. Här har de jobbat och jobbat i Djurgården för att göra mål. Har en del fina chanser, men Hardy Åström har varit vägen för allt. Och så blir det mål på det här. Sån är ishockey. Hardy Åström missberäknar sig totalt på den där långpucken och blir kvar vid bortre stolpen. Så här är det tomt. Och ja. Jonsson tar vara på det och står in 2-6. Vem tror på Djurgården nu då? Någon finns det säkert. Ja, det är bara fyra mål, så att det här var ju naturligtvis väldigt viktigt att de finns. Men jag tycker inte det finns några riktiga jävla namn för tillfället. Det verkar lite segare i Djurgården. Vi får se. Klang och jubelperiod för Södertälje som alltså gick från 2-1 till 6-1 innan Anders Jonsson såg till att reducera till 2-6. Det blir tungt, mycket tungt för Djurgården i den tredje perioden. Ja, om de överhuvudtaget har en chans. Det ska de inte ha egentligen, så stabilt som Södertälje spelar just nu. Men man ska väl inte osurt är bäst. Andra perioden slutade. Då går vi ner till ringside igen. Agne Jellevik har ost. Ja, det har jag, och försöker närma mig då Gunnar Svensson, en bedrövad Gunnar Svensson, förstår jag. Ja, det har inte varit någon rolig period för oss direkt, det kan man påstå. Hur kunde det gå så illa? Ja, vi har liksom kommit läge av matchen där Södertälje har ledat hela tiden, och vi har måste då liksom tryckt på lite grann för mycket. Vi har inte kunnat hålla ihop lagdelarna som vi hade önskat. Och de är ju väldigt giftiga då man får komma i flygande anfall som de gör. Ja, ni hade ju en del lägen i början av perioden att göra mål, men missade. Ja, vi har missat mycket framåt, men de har så att säga kontrat på oss, och då är Södertälje oerhört farlig. Matchutvecklingen har hittills inte blivit riktigt vad vi hade velat från början. Jag förstår det. Vem tror på Djurgården längre, frågade sig Arne och Anders där uppe i hytten. Vad tror Gunnar Svensson på Djurgården vid det här laget? Ja, det blir svårt det här, då vi ligger under med så här många mål. Men vad vi kommer att göra nu är att vi kommer att försöka sikta så hårt vi någonsin kan på den här sista perioden. Och ta fram de sista krafter som kanske finns tillgängliga. Då chansen är den att vi får ett och två snabba mål i början, då är vi med. Allt framåt alltså inför sista perioden? Ja, det är inte så mycket annat att välja på. Även om vi har spelat kanske för mycket framåt tidigare också. Tack ska du ha, Gunnar. Tack. Vi får se när den börjar. Här kommer också Timo Lahtinen. Hade du kunnat drömma om den här utdelningen, Timo? Ja, vi hade väldigt bra spel. Vi måste fortsätta precis likadant och inte börja tänka någonting annat. Det är det viktigaste, tror jag. Du verkar minst lika tagen av det här, du som Gunnar Svensson, fast ni leder. Ja, nej, jag tror inte att vi får dämpa glädjen på något sätt eller så, men jag tror att det är väldigt viktigt att vi fortsätter spela likadant hockey som vi har gjort hittills. Det blir inte defensivt på något sätt? Nej, det får inte bli så. Det är det farligaste. Men jag hörde att du sa till dina spelare här alldeles nyss att de skulle ta det försiktigt bakåt för att isen var lite knagglig. Du får inte lyssna vad jag säger. Tack. Tack ska du ha, Timo. Jag visste en intervju på gång, för Lindgren har lovat att svara på vissa frågor. Du kan inte svara på alla. Nej, jag tycker inte jag ska kommentera de enskilda domsluten därför att det är lite för högt tempo inombords just nu. Hos dig? Hos mig, ja.
det blir så. Ja, för att kunna analysera och ge ett korrekt svar så måste man ju få lite distans till det. Är det ett drömjobb att döma en femte avgörande match i SM-finalen? Nej, det är det inte. För mig är det ingenting som jag måste. Jag känner mig hedrad att jag har blivit uttagen, men det är ingenting jag måste på något sätt. Därför att insatsen jag gör i form av vad ska jag säga, personlighet, det kan raseras med ett enda felaktigt domslut. Det är väldigt hård har varit i de alla fem matcherna fysisk ishockey. Är toleransnivån högre i SM-finaler än i vanlig elitseriehockey? Normalt inte ska det ju inte vara. Det ska vara samma ishockey. Men jag tror vi domare anpassar oss lite grann till lagen. Lagen har accepterat att spela hårdare och även ärligt tycker jag. Så att vi har väl kanske anpassat oss lite grann. Är du rädd någon gång när du åker på banan? Det är ju ganska farligt. Vi såg Lind här om sist i förra matchen fick sig en törn och det kommer in saker på isen ibland. Ja, nej jag är inte rädd. Det ingår liksom i spelet att utsätta sig för viss risk. Jag ska visa dig någonting här som jag plockade upp från isen. Ja, det är beklämmande. De kom neddimpande från publiken alltså. Säkert. Ja. Vi diskuterar det här i periodpausen nu att det har kommit in oerhört mycket saker under den här matchen. Och jag tycker det är ett underbetyg till de som kastar in. Därför att även om man menar någon man ska kasta in det mot eller på så kan ju den egna spelaren bli skadad. Och oerhörda följder. Jag förstår inte människor som gör det. Det gör inte jag heller, Rolf. Nu ska du få slutföra ditt uppdrag här ikväll. Tredje perioden börjar alldeles strax. Tack så. Kul att få träffa huvuddomare Lindgren. Och där fick vi ännu en gång understrukit det här med de inkastade prylarna. Det är så fånigt och så löjligt och så dumt och så obetänksamt så att man, ja, det bästa man kan göra är kanske inte prata om det alls längre. Man blir nästan stum. Ja, det har ju tjatats om det här så många år nu. Det tycks inte hjälpa att spelare som har hamnat på sjukhus för det här och fått karriärer förstörda, hockeykarriärer alltså. Det är ju tråkigt att en del tycker att det är lika roligt ändå. Jag förstår att inte grannen kan agera i ett sånt läge. Ja, där är det verkligen inte fel att ange den som kastar in grejer, utan det är det högsta grad riktigt. Så ja. Där ska man skvallra helt enkelt. Ja, bort med dem från arenan. Helt klart. In med de här istället, lirarna. Det är de vi vill se och vi vill se dem under de allra bästa betingelser som någonsin kan skapas. Och här finns de nu i den tredje och kanske sista perioden av årets SM-finaler. Det har varit alldeles ovanligt många perioder, för vi fick ta till en extra period i match nummer 3. Men det är inte troligt att det blir någon extra period ikväll. Nej, det ser mörkt ut för Djurgården. Med 6-2 i ryggen så ska de normalt inte hinna ifatt Södertälje. Och speciellt inte ett laddat och tänt Södertälje. Det kan väl hända i en elitseriematch, men det är inte lika lätt att få det att hända i SM-spel. Här sitter måldomaren. Ska se om han får trycka till på sin lilla knapp som gör att den röda lampan tänds i den här perioden också. Fina dragningar. Anders Jonsson står framför buren. Och han rakar till och står pucken i mål. Där kom målet. Efter 1.43. Djurgården lever på hoppet fortfarande i varje fall. Ja, det här var vad matchen behövde. Det var ju ett jättefint arbete av Jörgen Holm med Björn Karlsson nere i anfallszon. Och sen Anders Jonsson som på andra chansen satte dit pucken. Anders Jonsson gjorde mål i slutet av den andra perioden. Och här står han och arbetar och jobbar. Och kan lyfta in pucken via en backhand. Efter 1 minut 43 sekunder i den tredje perioden. Vem tror på Djurgården nu då? Kommer jag som inte nu. Går in framför målet. Riddervall lämnar också retur, men dess bättre. Då kommer jag som så. Det hade kunnat bli riktigt bra. Södergren. Och vilken räddning. Tommy Mörk skarvar direkt. Och djurgårdarna vill ha mål på det där. Att pucken har varit inne. Och att Hardy tar den med plockhandsken inne i målet och drar ut den. Ja, det är ju ingen som kan säga om pucken var inne eller inte. Men det är ju en blixtrande reflex på den styrningen från jag tror det är från Tommy Mörk. Ja, det är från Tommy Mörk. Passningen Håkan Södergren. Och hela pucken ska vi komma ihåg ska vara inne. Jag tror inte ens TV-kommaren kan se det här. Ja, det är väl tveksamt. Han är ju dessutom en bit utanför mållinjen själv, har det. Fantastisk räddning.
hur som helst. Även om pucken skulle ha råkat vara inne så gör han en plockhandsräddning som är fenomenal. Ja, det är helt otroligt. Från en meter styrs pucken upp och kan hinna dit med handsken. Jag observerar att måldomaren har mycket svårt att se det här. Enda chansen att se det är om man skulle ha en linjedomare som stod parallellt med, eller stod i linje med förlängd mållinje och mållinje. Jens Öling sätter fart. Ja, det är ett bra skott. Men det är också en mycket bra räddning. Så Södertäljespelarna sätter sig i knät på Åström. Det var nog inte riktigt meningen, men de blev lite skuffade i hastigheten. Ja, de här farliga lägen för Södertälje när man har pucken mitt i anfallszonen och sen slarvar med bakuppassningen till backarna. Det är de här lägen Djurgården vill ha så att de får kontringsspela också mitt i den här pressen mellan varven. Eklund som var lite nonchalant med pucken och skapade den möjligheten för Djurgården och Jens Öhling. Men som sagt, han är i rena väggen just nu, Hardy Åström. Och Björn Karlsson fortsätter att vara inne. Han spelar någon stopp nu i 2,5 minut tror jag, bara för att det var tekningar i anfallsläge för Djurgården. Och då får han vara inne. Han fick å andra sidan vila två första perioden. Han tar igen den. 7 minuter kvar att spela. Han är en bra tekare. Albelin klipper till, träffar Södergren. Tommy Mört försöker komma till. Nu börjar man för taxi här i Södertälje och börjar dribbla med två spelare alldeles framför mål. Ja, det var Särker. Vi gick in precis framför egen bur och gav Djurgården en gratis chans. Tommy Albelin. Nej då. Sen har vi på forwardsidan naturligtvis vinnartyper som Peter Wallin, Glenn Johansson. Men vi ser också kompositionen av kedjorna. Slitvargar som Serge Järvi, Anders Karlsson, Tom Eklund inte att förglömma som stöttar upp. Och så har vi harpuner som då till exempel Conny Jansson. Ett väldigt fint sammansatt lag. Och det är imponerande att Södertälje har fått så bra utdelning på sina nyförvärv redan första året. Det brukar ta något år innan de slår. Det tyder på en bra tränare, en bra coach och en harmoni i truppen. Ja, jag tror kanske det snacket om att det inte finns harmoni i Södertälje har gjort att laget har blivit ännu mer harmoniskt. Det brukar vara så. För man har ju hela tiden kommit igen. Man har varit nedsamlad, reser upp och gjort en strålande SM-serie. Och det tycker jag att hela den här serien har varit. Ja, det är en SM-serie som vi inte kommer att glömma i första taget och särskilt. Match nummer 2 och 3, kanske framförallt, har ju ensat sig fast på näthinnan. Match nummer 3 som var den första tv-matchen är kanske den bästa klubbmatch vi någonsin visat. Men nu hyllar vi mästarna, för så går det ju till. Och så bockar vi och bugar åt Djurgården till också för att de gjorde det här till en fin SM-serie. Ja, nu är det ju det att vinnaren tar allt, men Djurgården har gjort en strålande SM-serie. Men det är Södertälje som står där och jublar och som står som segrare, och vi har räknat upp nästan alla namnen. Ingen nämnd på slutet här nu ändå och ingen glömd heller. Alla har lika stor del i en sån här seger, för det är laget som vinner. Sedan är det vissa som framträder och tar rubrikerna. Ja, men man vinner inte med bara några fixstjärnor, utan det är många bra spelare som dessutom stämmer bra ihop på och utanför banan som lägger grunden till ett SM-seger, till en SM-seger. Vilka utanför rinken är de viktigaste i Södertälje? Ja, av spelarna menar du? Nej, av ledarna. Det är bara att gratulera Södertälje. Det var 29 år sedan man senast vann SM-titeln i ishockey.